tionde söndagen efter trefaldighet med temat nådens gåvor. De började undra vem som var den största av dem. Jesus, som visste vad de tänkte i sina hjärtan, tog ett barn och ställde det bredvid sig och sa till dem: den som tar emot detta barn i mitt namn, han tar emot mig. Och den som tar emot mig, han tar emot honom som har sänt mig. Ty den som är minst av er alla, han är stor. Känn ansvar för nuet. Berättelsen om Jesus och barnen, den har så många bottnar. Med den tidens sätt att se på saken så var barnet väldigt mycket barn. Hörde till marginalen, var något ofärdigt älskat men oviktigt. Att ställa barnet i centrum var detsamma som att uppmana lyssnarna att lekfullt släppa alla föreställningar och alla förutfattade meningar och se på tillvaron med barnets oskuldsfulla ögon. Men det var också en uppmaning att släppa förbehåll och försiktighet och leva nu. Inte ansvarslöst, utan närvarande, nyfiket, välkomnande. Inte tänka, det där det tar jag hand om sen, om nådens gåvor, utan de har jag fått. Nådens gåvor har jag fått för att ta i besittning, för att göra något av.